jätteglad att skolträffen har kommit till Gotland och att man har sett Gotland som en plats att etablera det här projektet på. Idag så är det Sankt Hansskolan mot Gråboskolan som är här i klass 6. Och man börjar med lite trevliga samarbetsövningar där man får lära känna varandra. Och det här handlar ju väldigt mycket om att man ska lära känna varandra och våga träffa varandra utanför skolan sen också. Vi har lärt känna varandra och vi har ställt frågor och lekar. Typ så här att man ska lita på varandra och ramla baklänges. Typ så här tillitsövningar. Jag tycker det är ett väldigt bra initiativ att elever från olika skolor får mötas. Som kanske inte hade mötts naturligt på ett annat sätt. Och nu har de ju knutit en kontakt, så att träffs de i framtiden så känner de igen varandra. Och många gånger så är de ju väldigt försiktiga och tänker att nej, det där kan inte jag eller jag vill inte. Men vi hörde på tjejerna här inne nu att de började väldigt låg volym på sina röster. Men vartefter så när vi har tittat in så är de ju mycket mer högljudda och skrattar. Och så det märks att de slappnar av och de gillar det verkligen. Det har varit kul. Alltså, man trodde det skulle bli så jättestelt. Så ingen skulle våga prata. Liksom. Det blev mycket bättre än vad jag trodde. Jag har lärt mig lite att liksom kunna komma fram och prata med dem jag inte känner. Vi tycker att det är ett jättespännande projekt det här med Good Sports. Att elever som kanske inte träffas i vanliga livet får träffas under de här formerna och lära känna varandra och skapa nya kontakter. Och kanske bli kompisar. Det ska bli spännande att få bjuda hem varandra till sin skola. Det är ju skolor med lite olika förutsättningar kan man säga. Alltså, Gråbo är ett helt annat område än Sankt Hansskolan. Vi har väl ett område som är lite mer socioekonomiskt utsatt. Så att det är spännande att få mötas kring andra kulturer kan man säga. Man har fått träffa mycket nya kompisar från Sankt Hansskolan också. Så det har varit roligt. Vi ser att det här kommer bidra till att jobba med integrationsfrågor, få människor att träffa varandra, inte vara rädda för varandra och rädda för varandras olikheter.